Ja, på väg upp till kulturhuset på taket här för jag ska testa ett objektiv och man behöver lite avstånd. Det här är ett 50 mm TT Artisan, heter tillverkaren, tilt-objektiv. Så folk förstår att man kan vrida hela objektivet så här. Och även, vilket är själva tilt, man lossar på den här skruven så kan man då tilta det så där. Och det gör att man vrider fokusplanet till bilden så att man kan fokusera på en liten, liten del av bilden. Som de här exempel... filmen här visar. De här bilderna är tagna uppifrån kulturhuset på 50 våningen ner mot Sergels torg då. Och då ser man att man får den här miniatyreffekten som man är ute efter. Och det finns ju jättedyra sådana här objektiv. Det här kostar ingenting nästan i jämförelse per tusen för det objektivet. Och det är kinesiskt. Man kan använda det vid porträttfotografering också till exempel. När man vill ha både den man plåtar i fokus och till exempel ett hus i bakgrunden. Men allt annat suddigt. Det kan man åstadkomma det här. Den här skissen visar ganska väl hur det här objektivet fungerar. På ett vanligt objektiv så har man antingen fokus till exempel som här vid granen på ett objekt eller längre bort på ett hus som kanske står lite längre bort från kameran. Men allting annat är ur fokus. Men på ett tiltobjektiv så hamnar fokusplanet helt annorlunda. Det kan till exempel hamna på mitten av granen och mitten av huset samtidigt. Och allt annat i bilden förblir suddigt. Och då får man ett extra fokus på just de skarpa delarna i bilden. Och nu är jag ute i verkstaden här och ska försöka göra ett experiment för att visa hur den här kameralinsen egentligen funkar. Med tilt-funktionen. Då har vi kameran uppställd där. Och här har vi en liten leksaksbil. Och lite längre bort har vi ett vattenpass. Och det är ju så att, som alla vet, att i vanliga fall så har man ju fokus på... på antingen det som är nära eller det som är långt bort. Så det är så en kamera funkar. Så nu till exempel då har vi vattenpasset i fokus och vrider jag på ringen här så kommer bilen i fokus. Det är så ett objektiv, en kameraoptik fungerar. Och sen har vi då själva tiltfunktionen som funkar så att man helt enkelt vrider lite på objektivet. Då måste jag kalibrera om här lite grann. Så. Och vad jag nu kan göra är att jag kan vrida hela objektivet så här. Och det som händer nu är att man vrider fokusplanet så att säga. Så att nu har vi vridit den här 45 grader. Det som händer då, man lyckas kalibrera det här rätt, det är att det går att få båda de här objekten i fokus samtidigt. Det som du har känt till med det här objektivet är att det är helt manuellt. Det saknar, det finns såklart ingen autofokus. Den måste man ställa in manuellt, men det finns även ingen annan elektronik. Så att sensorerna... som kameran är van vid att känna av. De finns inte i det här fallet. Så man måste alltså ställa om kameran så att den kan funka i helt manuellt läge. Och det är lite ovant kanske för vissa att fotografera på det här sättet. Man är van vid autofokus och sånt där. Men det kan man glömma med det här. Däremot har det många andra funktioner. Och skärpan är väldigt lätt att ställa in tycker jag. Så att det funkar bra. Och jag ska säga att jag inte sponsrar det här objektivtillverkaren eller någonting som det här. Jag har köpt själv. Men de är ganska billiga med objektiven.